Hej! Nu är det dags för likformighet. Här överst har jag skrivit regeln egentligen. Figurer är likformiga om de har exakt samma form. Exakt samma form. De behöver inte alltså vara likadana, men de ska ha samma form. Så om du tittar på de här tre tangramsbitarna, så ser du att de här tre bitarna har exakt samma form. Det innebär att förhållandet mellan sidorna också är lika. Den här sida är 7 cm och den här sida är 3,5 cm. Den här hypotenusans sida, det vill säga den här längre sidan här nere, den är 10 cm. Förhållandet mellan de här sidorna var att den här är hälften av den, det vill säga den här är dubbelt så lång som den där, för det var 7 och 3,5. Så om den här är 10 cm så måste förhållandet till den här vara lika. Det vill säga, då vet vi att vi kan använda det alltså att räkna ut att den här sidan är 5 cm. Den är alltså också hälften från den där. Och motsvarande sätt skulle vi också kunna räkna ut sidorna den här, bara vi vet vad förhållandet mellan de två till exempel. Så det här är alltså likformighet. Förhållandena mellan sidorna hålls samma om figurerna är likformiga. Vi ska ta ett exempel. Här har jag två stycken fyrhörningar och i uppgiften så står det att de är likformiga. Och vår uppgift är att räkna ut sidan x. Hur lång är den här sidan om vi vet att de här är likformiga? Och du ser ju att det här är alltså en förstoring från den här. Så vi ska komma alltså till ett värde som är större än 27. Det är alltid bra att fundera från början att vilken storlek du ska ha på svaret. Uppgifter med likformighet så kan du lösa med hjälp av analogi. Så den här uppgiften tänker jag lösa så. I nästa film sen så visar jag hur du kan lösa det också på andra sätt. Det vill säga igen, börja med att skriva tabellen. Vi har den lilla figuren och jag har den lite större figuren. Det är egentligen ingen skillnad vad du kallar dem till, huvudsaken att du får din tabell rätt. Och så har jag den kortare sidan. Måttet på den i den lilla är 22 cm och i den stora 33 cm. Och sen har jag den längre sidan. Som jag vet, i den lilla fyrhörningen så är det 27 cm och det är x cm i den stora. Nu har du din tabell. Så kommer du ihåg från analogin att nu räknar du alltså ut vad förhållandet mellan de här sidorna. De ska vara samma sak som förhållandet mellan de här sidorna. Alltså 22 cm dividerat med 27 cm är lika med 33 cm. Dividerat med x cm. Följande steg var korsvis multiplikation. Det vill säga 22 gånger x. Kom ihåg att centimetrarna tar nu ut varandra. Så det blir 22x. Och sen 27 gånger 33. Sen räknar vi ut att vad är 27 gånger 33. Och det blir 891. Och sen dividera med det som står framför x för att ta reda på vad x är. Alltså x blir 40,5. Svar. X är den här sidan alltså 40,5 cm. Det var det om likformighet.